det. Hallå allihopa och välkomna tillbaka. Här inne bakom mig är det ganska så tomt för tillfället. Men jag tänkte att vi skulle fortsätta med framvagnen. Fjäderbenen nu är ju ihopsatta och kompletta, så att vi sätter väl ihop det med resterande. Och idag blir det framvagnsbalk, det blir krängningshämmare, det blir länkarmar och andra stag. Så att det börjar bli lite bil av denna än bara ett tomt skal som det är nu. Så att vi kör väl bara igång. Tack. Nu ska vi se hur vi ska ta det. Det är dags för nästa pusselbit. Komma på plats. Så. Jaha, det verkar vara gängpaj där inne. Okej. Ja. Alltid något. Då provar vi igen. Fick gänga om den här bulten. Ska vi se om det blir lite bättre. Det är så med gamla bultar och skruvar och allt vad det har ju varit redan. Och jag återanvänder ju mycket av bilens original, så nej, det vill han inte. Han är för dålig. Det gick inte. Ja, jag får ta en annan som jag har lite reserv. Så. Och då är det dags. Vi sätter väl lite krängningshämmarstag. Förbereder för när vi ska ha dit de andra grejerna. Jag tror vi ska ta den igenom det här istället.
en dålig låsmutter det. Så. Är den på plats. Ja. Och sen ett fäste till, ja, det är den som sitter på framaxelbalken här. Eller framaxelbalken. Som är till, ja, bromsslangarna som går här. Så. Ska vi sätta dit fästena bara till krängningshämmaren. Jag skulle sätta dit krängningshämmaren, men jag kom på det att det kommer bara bli svårare att få dit styrväxeln sen. Så att jag sätter dit styrväxeln först och sen kommer jag sätta dit krängningshämmaren för att det kommer vara mycket enklare att få den på plats. Men styrväxeln kommer ju ta ett tag innan man får den plats. Men det ska jag dit förr eller senare den med. Så. Ja. Sitter det i alla fall där. Passar det även på att sätta dit dragöglan. Jag vet inte om ni ser någonting. Vi gör så här då. Där har vi den. Ja, visst. Börjar trilla på plats. Perfekt. Ja, här ligger jag under bilen och ja, framvagnsbalken har kommit dit. Länkkammarna har kommit dit. Krängningshämmarstagen, de här små. Bromsvarningsventilen. Ja, vad är det mer? Ja, lite fästen och så med. Så att det blir riktigt bra. Blir det. Jag vet inte om ni ser någonting där. Filmade jag inte när jag satte dit den andra sidan, men det, där har vi den i alla fall. Sitter den också på plats. Ja, då var det dags för fjärrbenet att gifta sig med bilen. Ja. Ja, jag har en medhjälpare här. Min fru. Ja, vi kör igång. Kör igång du. Ja, jävlar, det här var ju tungt ju. Nu när det sitter så mycket grejer på. Nu ska vi se. Så, har du möjlighet att sätta dit skruvarna, tror du? Du kanske själv precis kan styra. Bara, typ, vänta. Upp. Där är en ny. Du måste vrida den an så att alla tre går igenom samtidigt. Nu tänker dig. Det är inte så lätt att se, det är en som inte syns. Nej, jag ser. Jaha, vänta. Där, nu. Tror du? Ja, nästan. Ja, jo men vänta nu då. Precis. Ska vi se, upp. Kanske. Upp, kanske. Ja. Nej. Wow. Okej. Det här var nästan sagt gjort. Det var det, va? Ja, jag vet inte. Där är två. Ja. Jag ska, där. Så. Där. Nu gör Jag såg att. Ja. Ja, då. Kan du? Ja. Du får nog trycka upp det lite till. Lite. Det är en skruv som inte syns här, alltså ingenting. Jag testar. Ja. Muttern på. Jag har ingen, alltså den som Okej. är mest till vänster. Som är själv, om man säger. Nu kom den upp. Bra. Ja. Ja.
Glöm inte halvmånen. Nej, nej. Men du måste upp med de andra absolut till. Där ja. Oj. Nej. Oj, nu åkte det ner. Jag vet inte om det är fel vinkel eller? Ja. Är det någon som kan ta någon gängare? Kanske. Det här var ju... Kan du trycka lite till? Tror du? Alltså det brukar inte låta så. Jag ser ju inte. Men vänta, jag har inte satt i riktigt. Okej. Vi kör igång micken med så hörs det lite bättre alla stön och flåsande. Du blir jätteduktig. Ja, så ska vi se. Jag håller här fortfarande. Går det bra? Du behöver inte dra åt jättehårt bara så det sitter. Ja, det här blir nog bra tror jag. Det börjar bli tungt här. För att jag pressar uppåt så. Tack. Så, tack så mycket. Det var dagens träningspass det här. Så. Då var det färdigt. Gött. Det blir bra. Tack. Sätter vi ihop längkammen här med spindelleden. Det är helt sjukt den här känslan. Det kanske inte verkar som det, men jag kan berätta att det här är en riktig milstolpe för mig. Och ja, börja liksom montera ihop en del av framvagnen. Även om jag kan säga att det är väldigt, väldigt mycket kvar. Så känns det som att ja, man har kommit en bit. Så fort man hittar rätt vinkel och hoppar i. Ja, men som jag sa, det är mycket kvar på bilen. Inredningen ska ju dit och innan det så ska det göras i ordning. Hela inredningen, det ska väl tvättas upp bland annat och sen är det någon liten skada i baksätet tror jag det är, så det ska iväg och sys och elsystemet ska dras och det är mycket kvar. Dörrarna ska dit och passas i. Det är en av de värre grejerna. Sen motorn har jag bara inte ens öppnat. Det är ju ett projekt för sig, men det kommer senare. Det krånglar jag inte med nu, utan jag har inte ens plats i garaget som det är nu. Hålla på med det. För att ja, jag har för mycket grejer och skit här inne helt enkelt. Så vi bara drar åt det lite grann så det sitter. Det är som en legobil. Allting faller på plats till slut. Man ska bara hitta rätt bit ibland och få dit. Men det är rätt rejäla faktiskt bromsoken på 240 fram till ventilerade skivor. Fyrkolvs. Det är rätt så
vara så gamla bilar så är det rätt stora skivor. Eller ja, skivor med, men det är ventilerade skivor på turbo. Men just att bromsoken faktiskt är så pass stora. Ja, så. Då var en hel del av framvagnen ditsatt och monterat. Ja, det är ju framaxelbalk och länkkammar och fjäderben och skivor och ja, jag provar mest det. Det ska ju säkert demonteras igen och sättas dit och så vidare, men det är kul att se lite ihopsättningen som sagt. Det ska bli kul när vi får dit de här 22-tumsfälgarna med. De blir riktigt nice. Nej, jag bara skojar. Det blir det inte. Hörrni, vi tar kväll nu. Det kommer jag göra i alla fall. Tack så mycket för att ni följer med på den här resan. Det går framåt än så länge. Sakta men säkert. Det är som jag brukar säga, 1 steg framåt, 2 steg bak emellanåt. Men det är så med verkligheten. Så tumma gärna upp och glöm inte att prenumerera så ni följer med vidare på den här resan, så ska vi se vad det blir nästa gång. Om det blir jag säger faktiskt inte vad det är. Jag vet redan vad det kommer att bli, men det får ni se i nästa video. Så håll utkik så hörs vi igen. På återseende.